så att som man inte kan säga. Men vi tar bara när hon går till pianot då. Yes, att hon kommer in bara. Ja. Och sen tar vi ner bilder på henne uppifrån. Det blir en kort tagning. Bara när hon kommer in. Så det här passar bra. Den här bilden passar bra tycker jag. En halv bild på. Ja? Eller amerikansk bild på henne. Kameran rullar. Erik och Jonas sen fabriken tar ni tre. Nej! Det är Tompa! Ja! Som håller här! Ja! Det är klart du ska ha en jobb igen. Ah, okej. Jag lämnar här. Jag kör och Jonas, han är För långt. Hallå, för långt. Du körde för långt. Om jag filmar ni där så syns lampan. Hacha! Men det här var den sista scenen, mina vänner, till det här projektet som vi har filmat. Då säger man hurra och applåderar sista gången. Bravo! Det var sista scenen. Tack.
Då det står bara rätt ifrån lite grann och sen tack så hemskt mycket. Bra. Tack. Bra. Någonting att säga? Jag var jätteduktiga allihop. Tack för att jag var jätteduktiga. Vad säger du? Han var det. Allihopa, eller hur? Ja, alla var jätteduktiga. Har du någonting att säga? Alla var duktiga. Bra. Alla duktiga. Snygg va? Duktig. Tack. Kan du, Gabriel, kan du ge Sofins efternamn då? B någonting, eller? Anna-Marie. Ah. Vart är hon? Vi håller på, vad håller vi på med? Vi skriver en lista med namn. På? Med på alla som var med i filmen. Mm. Vi håller på att redigera. Ja, den är redan gjort. När har vi premiär om några dagar bara? Ja. Hinner vi? Ja, visst. Hinner vi? Ja. Lycka till med premiären. Tack.